Hallå gott folk, tjenare. Hur har ni det i kylan? Det är inte så kallt nu som det har varit faktiskt. Det har blivit lite mildare gött. Jag var ute med Preja i morse då och i förmiddags. Då var det väl 4 grader tror jag. Det var inte så farligt. Nej, det var ganska friskt ska vi säga. Nu ska jag gå ut med en igen nu klockan 2:30 ska vi ut och tassa omkring. Och jag passar på att tassa in här. För att jag har inte hört så mycket min telefon. Det har inte rasslat i kassaapparaten. Så jag tänker ni kanske har glömt om mig och den här insamlingen jag håller på med till Jonna och Lars då. Men nu tog jag fram min hatt här. Eminenta hatt som ni kan lägga en peng i om ni vill det. Ni ser den här. Den är jättefin. Det är tiggarhatten. Det ekar tomt i den. Men ni får gärna lägga en slant i den. Ni ser att det är tomt. Ja. Den behöver ju fyllas på lite grann va. Och det har ju gärna stannat upp tycker jag va, det är lite tråkigt. Jag ska ju hålla på nu fram till söndag. Och jag hoppas inte ni blir förbannade på mig nu och irriterade för jag håller på och tjatar om det här. Men det fattas en slapp och slanta till. Innan vi kommer upp med jag är nöjd. Nu ska jag ju inte avslöja i förväg. Det kommer på söndag eller måndag kommer beskedet vad det blev, hur mycket det blev. Och det kommer jag att redovisa, självklart gör jag det som allt annat. Så att jag får väl säga så Landfäll så den gången igen, jag tjötar om det igen då. Öppna era plånböcker och era hjärtan. Det sa ju han och jag säger det också. Om ni kan och vill och har möjlighet, som sagt, det är stora summor eller små summor, allt är välkommet. Det har inte med storleken att göra som flickan sa, det är tekniken. Och det är samma här, det är tekniken här med. Så att nu sätter vi igång och drar upp armarna och kavlar upp och gör ett jävla jobb i sista rycket här nu innan söndag. Ja, vi ser när det kommer tomten veckan därpå. Jajamän. Och då gäller det att kunna redovisa för den som ska ha det. Och tomten kommer ju naturligtvis att se det också. Han tycker nog att det är väldigt trevligt med alla snälla tubbenfamiljen. Alla är tubbenfamiljen och alla övriga också. Självklart är det så. Så varmt välkomna och så ska vi tippa i lite grann i denna kollektbussan. Det är ju en mössa, men jag kallar det för bussa. Inte som man skjuter utan en bussa man lägger pengar i. Just det. Så nu kör vi igång igen mina vänner. Så gott det går. Och då väntar jag på att jag ska säga klirr klirr i denna apparaten. Och vad är numret då? Jo det är 0706 330641. 330-641 är swishnummer till mig. Okej, tack mina vänner för att ni lyssnar och att ni tar till er mitt budskap. Ha en fantastisk fortsatt dag, så hörs och ses vi. Tjingeling från Sheripen från Anskered.